Och välkommen till en ny episod med mig. Mitt namn är Emil Jonsson. Och idag, jag vill bara tacka för 10 prenumeranter. Ni kanske inte tycker det låter inte så viktigt, men det är väldigt viktigt för mig. Jag känner så här, 10 människor vet mig, känner mig, alltså de vet. Vissa människor är mina kompisar och vissa andra är främmande människor. Jag är jätteglad att ni verkligen... Jag är verkligen glad att ni... Att ni verkligen tycker om att kolla på mig. Så, det betyder väldigt mycket för mig. Så. Så ni vet det, vänta. Ups. Sådär. Så. Det betyder väldigt mycket för mig. Jag vill gärna att ni ska lämna... Oj. Jag vill att ni ska vinna, berätta vad jag ska börja med, vilken ny serie, vad ni vill. Om ni vill att jag ska börja med någon speciell serie, bara lämna i kommentarerna så vi ser om jag gör det. Jag håller också på nu med en ny mapp. Kommer komma ut förmodligen när det här programmet kommer ut. Vi får hoppas det. Jag skulle bli glad, alltså jag skulle bli glad ifall det händer, blir det så. Shit. Skit också. Se ifall jag har någon bra server jag kan spela på. Jag fick radera mot. Jag har två som... Oj.
Om någon vill, jag kom på en sån idé, så så börjar den här då. Men ja, det var bara det. Jag vill bara tacka för 10 prenumeranter. Det betyder väldigt mycket. Jag hoppas att vi får upp till mer. Så ja, vi ses en annan gång. Hej då.